Vad så? Härligt! Vi har fantastiskt mycket bra ungdomar och det är viktigt att vi kan hitta den här talangen som kan föra svensk tennis vidare. Och jag tror med SEBs satsning och förbundets satsning så tror jag att vi ska kunna lyckas med det. Man lär sig mycket härifrån som man kan använda på matcher sen och vinna ganska mycket. Jag vill bli bättre och jag satsar på topp 10 i världen.